Jocke Sjöstrand, det är hemmapremiär nu till helgen. Känns det lite så där extra nervöst då, trots att ni har spelat tre matcher hittills? Nej, inte nervöst, inte än i alla fall, men inspirerande. Det ska bli sjukt roligt att komma till hallen igen. Jag har längtat dit. Men du, nu möter i Lindås och det lär bli bra tryck i hallen känns det som med tre vinster i bagaget. Ja, det får vi hoppas. Alla är välkomna dit. Eh, och Lindos är ett av de tippade topplagen, så att eh, vi får verkligen eh, ett tufft motstånd på lördag. Eh, och de, jag tycker också att de spelar bra innebandy. De löser situationerna på ett enkelt sätt och slår inte bara ifrån sig, utan de spelar bra innebandy. Så det kommer bli riktigt roligt. Du, vad tror du om matchen då? Nu, man pratar alltid om eh, vi spelar vårt spel och så vidare, men eh, vad blir det? Ja, det blir vinst i Visby, det går vi för. Det är alltid, vi siktar på nästa match och Lindos är ju nästa match för nu. Så att vinst, ett böljande spel som vanligt när vi spelar tror jag. Att vi vågar mycket och går på mycket avslut och då, då tappar man bollen ibland. Men vi är fysiskt starka, snabba, så att det brukar vi rädda upp, de situationerna. Du är lycka till på lördag! Tack så mycket!